Hallå, hallå! Det kan du säga här. Och välkomna till ett nytt avsnitt av Let's Play Lekani. Och ja, vart fan är vi just nu? Jag tror inte att jag har visat den här delen av Lekani. Men här är en stor kaktusfarm. Kanske inte den mest optimala griden. Man ser ju vissa som gör liksom sjuka grids för att få så mycket gain som möjligt. Nej, den här har jag byggt på det sättet att den ska vara så lätt som möjligt att bygga. Ja. Då trillar kaktusarna ner här. Den är ganska snabb. Inget så här remarkable. Och den, som ni såg också, den är ju expanderbar ifall man skulle vilja ha mer kaktus någon gång. Men tanken är att kaktusen trillar ner här. Och grillas. För att man ska kunna få XP då. Så detta är egentligen en XP-farm. En passiv XP-farm. Kaktusen skiter vi. Jag tror till och med att all kaktus green bara går in och bränns i lava. Så ja. Och under kaktusfarmen då. Har vi våran bränsle... farm. Tydligen två stycken block upp. Så här har vi en stor jävla sugarcane farm. Eller inte sugarcane, men bambu menar jag. Förstås. Och drar man igång den här. Så har vi två stycken jättemaskiner som går och rensar det här. Och ni ser hur så jävla snabbt det här växer upp igen. Och så har vi minecart under som plockar upp det. Så ganska rejäl jävla grej alltså. Men jag ska stänga av. Och här kommer de då också. Nu hinner de plocka upp av droppers. Men grejen är att där kommer i alla fall de här. Så de töms av. Och så droppas ut. För att samlas upp av de här. Fast tvärtom då. De som är bakom. De. De där. Och se här om den här kommer öka nu då. Fyller spår lite till. De ska in där också. Och nu är den full. Så det kommer. Det kommer. Med hastiga kliv. Och kaktus där uppe. Men. Det var faktiskt inte detta jag hade tänkt prata om idag. Låt mig bara sova. Hade vi inte en säng här en gång i tiden? Nog fan fanns det en säng här en gång i tiden. Hej. Jo, där är borta. Här är en gammal träfarm också. Svengammal. Utan bone meal då. Som man kunde plantera. Den här var typ utformad så att. Om man planterade. Eller så här, om man börjar hugga på den här. Och planterar den egentligen, hugga på den här, plantera den, hugga, plantera, hugga, plantera, hugga, plantera, hugga, plantera, hugga, plantera. När man har planterat klart den här så ska den här vara färdig vuxen så man kan springa tillbaka hit och börja hugga igen. Så för en människa en helt infinite farm. Men det var icke det jag tänkte prata om idag. Utan... mer om 1.18. Jag kände att Deep Slate är ju en ganska cool sten. Särskilt med Deep Slate Bricks. Som ser ut ungefär som vi har haft Cobble Bricks. Eller vi har Cobblestone i Lekani. Så vi har ju byggt slott och sånt av Cobblestone tidigare. För att vårt texture pack tillåter det. Men Deep Slate Bricks är ju exakt det som man vill ha. Så då tänkte jag att man borde ju bygga någon typ av stenbrott för deep slate.
Så jag funderar lite på vad kan man göra med det och eller vart kan man göra det liksom? Vart kan man göra det? Och då är det ju så här att vi har redan den mesta infrastrukturen för ett stenbrott utbyggt runt en annan grej på Likani. Så varför uppfinna hjulet på nytt liksom? När man kan använda det man redan har. Och det var lite prat i Likanis Discord om liksom så här, ska vi gräva ut X-Mines igen eller? Och jag skrattar bort det liksom, vad fan, det kommer aldrig gå att gräva ut X-Mines igen. Men jag har börjat svinga i den åsikten och tänker att det är dags att gå djupare i X-Mines. Det är inte ett litet stenbrott, men grejen är också så här va. Vi behöver inte gräva ut allt under. Vi behöver bara ha någonstans att få tag i deep slate liksom. Och varför inte använda X-Mines? De har all infrastruktur, eller mycket av infrastrukturen från tiden då X-Mines var ett stenbrott, är typ borttagen. Tidigare hade vi liksom en avlastningsstation i mitten som pumpade upp allting och la in i det här jättekistrummet. Det här. Men allt det är borta nu. Eller liksom kistorna är kvar här, men alla hoppers bakom är borta. Men här där vi tidigare hade cleanstone har jag sett till att tömma allting. Så här ska det få plats ny deep slate. Och så blir det bara att man får gå och tömma det manuellt istället. Men vilket inte kommer vara ett så stort problem för deep slate, för det tar väldigt lång tid att gräva deep slate. Så man förlorar inte mycket tid på att gå upp och tömma inventoriet någon gång då och då. Sen är det så här va, att X-Mines har fått ett golv som faktiskt används. Vi har liksom flera hus som står på golvet. Och hela den här jätteslimefarmen med alla iron golems. Fårfarm, sugarcanefarm och kelpfarm. Allt det står ju redan på golvet här. Så jag tänker att vi behåller ett lagergolv. Typ. Och sen på nästa lager, som är bara liksom basically här. Antar jag. Här börjar man gräva ut igen. Och det kommer betyda att vi får ljus. Kolla, sådana här. Så det kommer vara ljust. Och ja, det här var ju bedrock förut då. För er som inte vet hur ombyggnationen har gått till eller liksom så här hur världen har förändrats. Så det som var bedrock i gamla världen har ersatts med deep slate. Så det är därför vi har lite så här transition här. Eller det är det väl även på den andra. Men vi kommer inte kunna hitta deep slate ore riktigt ännu, utan det blir först där den helt nya deep slaten kommer, för alla bedrock har blivit bara vanliga deep slates, så vitt jag vet. Men jag kan bli proven wrong. Men än så länge ser det ut som att all ore vi hittar är från sten. Men ja. Så hur gör vi då så att det här ser snyggt ut? Jag kom att tänka på att det hade varit asballt om man hittar upp här. Allting här upp, vi ska se, hela detta golvet bara försvinner så att man går in i huset och så är det bara ett drop ner liksom, eller typ så här att allting efter den här försvinner. Så har man någonting att sätta trappor på, så går det spiraltrappor ner typ. Det har varit ballt. Så jag tror vi satsar på något sånt. Och det betyder också att den här kommer försvinna. I alla fall upp dit. Här ser ni också vad jag pratar om kablet.
Det ser liksom, det är samma textur mer eller mindre som Deep Slate. Bara Deep Slate är lite mera. Jag vet inte, det. Vi har haft detta textur väldigt länge på Cabo. Och jag kommer inte ta bort det nu för att det går att ersätta med Deep Slate. För det skulle betyda att hela döpta och odöpta fortet och typ hälften av alla murar på Lekani skulle se kassa ut. Men nu kan man faktiskt använda Deep Slate också, så folk som inte har Texture Packet, vilket är ganska många av de som spelar, kan få se snygga slott också. Okej, så nu är det utgrävt en del. Ja, man kan ha en liten idé om hur det ser ut när man går in här och så är det liksom ett tilläggsmajs här under. Vilket förstås aldrig kommer hända, men det blir liksom som att det i alla fall går kanske 10 block djupt här. Och så åt alla håll liksom. Så nästa grej att göra är att gräva ut då 2 gånger 2. Eller vad säger jag? 160 gånger 160 gånger 2. Bara ut längs med de här. Man kan ju börja med. Alltså nu kan man ju följa de här lamporna i taket. Så man kan ju börja med att gräva ut 2 lamprader liksom. Hit. Vänder. Och sen här någonstans borde vi komma till nästa hörn. Jag är inte helt ute och cyklar. Och nog fan borde det komma här snart. Där kom det. Och där har vi nästa hörn. Fast nu är mitt inventory fullt. Jag tror att om jag gör så här och så går in här. Kommer jag hit. Och resten lägger vi här uppe i Deep Slate-lådorna. Inte Cobblestone. Men Cobble Deep Slate. Och där har vi sista hörnet. Så nu borde det bara vara några block till och sen har vi en hel ring. Och sen kan vi gräva ut liksom det som är innanför ringen. Så jag har lämnat lite block här för de här är faktiskt till en redstone-grej. Så de kan vi inte riktigt gräva upp, men de får vara där. Oj. Ah, det där var en kaktusgrej här. All right. Så nu har vi ett ganska fett utrymme här. Och det sista vi borde göra är ett sätt att ta sig ner hit så man slipper använda raketer varje gång man ska upp eller ner. Men liksom det här gillar jag. Och just det, när vi ändå ska bygga det så kan vi bygga någon typ av till ljuskälla här nära, för det blir väldigt mörkt här i mitten. Ni ser, jag satt 4 facklor för att ge lite ljus, men det
Det är inte direkt tillräckligt. Så jag tänker att vi drar upp hit. Och kollar vad vi har för ljus. Här borde vi ha gott om ljus. Och vad gör vi för trappor då? Vad är coolt för trappor? Jag antar att Deep Slate hade varit coolt. För att det är Deep Slate stenbrott. Men vi börjar med lamporna som jag tänker man sätter här. Inte Silk Touch här. Tydligen är ju Silk Touch helt värdelös för Deep Slate. För man kan inte göra någonting med Deep Slate. Deep Slate. Utan allting kommer från Cobble. Så om man ska göra Polish Deep Slate så är det från Cobble. Och ska man göra Deep Slate Bricks så är det av Polished. Till skillnad från sten. Där du gör Stone Bricks med smält sten liksom. Eller råsten. Och cobble kan du inte göra mycket med. Förutom typ verktyg. Men om vi gör lite polished deep slate. Och deep slate bricks. Och polished deep slate. Och deep slate bricks. Och polished deep slates. Och deep slate bricks. Och så gör vi några av dem till deep slate brick stairs. Ska se hur detta blir. Tänker att man kan ha trappor så här. Oj. Då skulle man nog kunna reroute den här jäveln. Som just nu går rakt igenom hela skiten. Men det är ett senare problem. Så nu har vi lite ljus här nere. Och så tänker jag att vi ska ha de här spiraltrapporna. Kanske två stycken som spiralar ner på varsin sida. Så man börjar med en. Här. Typ. Kanske att man skiter i lampor just där. Eller? Det känns nästan bättre att gå in hit. Typ så där. Och så får den här vara borta bara. Oj. Där ska det vara en vanlig cobble. Okej. Nu då. Deep slate. Så. Så. Oj. Så. Oj. Vi ser sista biten här. Vi sätter dem först. Så kan vi lättare komma åt dem här. Och så de där. Så tänker jag att när den kommer till hörnet här så svänger den och går vidare bort dit. Då ska jag göra motsvarande på andra sidan. Här alltså.
Jag ska ha kvar den. Så där. Ska vi ha en på de två andra sidorna också, så man har fyra trappor som går ner. Det hade typ varit coolt. Och de är ju inte svåra att bygga, så det kör vi på. Oj, oj, oj. Det är ganska gött texture på den där, alltså. Jag kan inte säga att jag inte gillar det. All right. Så just nu ser det inte jätteepiskt ut och det kommer det säkert inte göra på länge, men när det väl ser episkt ut så kommer det se episkt ut. När det går typ 20 block ner här så att de faktiskt svänger någon gång. Men okej, okay. Nu har vi då ett ställe att gräva deep slate på i alla fall. Så det är ju alltid nice. Okej. Okay. Ah, ljus också. Det är ja. Ah. Jag har varit nere där alldeles för länge. Men med det så säger jag, prenumerera för mera, så ses vi nästa avsnitt av vad nu tänker göra. Hej då!